Så, nu är det lastningsfritt. Låt oss fortsätta då. Vi höll ju på att skriva en inmatningsfil här till Flex. Som heter någonting .l. Och vi hade kommit så långt att vi hade börjat med deklarationsdelen, den första tredjedelen. Och vi hade skrivit C-delen, den som kopieras rakt av till C-filen som Flex gör. Men nu kan vi då göra ett antal makron här. Till exempel kan vi skriva if. Och vad då if? Ja. Definitionen på nyckelordet if, ja, det är ju bara if. Så att låt oss strunta i detta fåniga makro, för det har man liksom ingen nytta av. Det går att skriva if sen rakt av. Däremot, vad man kanske är intresserad av, det är whitespace. Ni kommer ihåg att vi nämnde det, att till exempel whitespace, det är ett blanktecken, alltså space. Det är newline och det är tab. Nu har jag gjort ett makro då som säger att WS, skriver jag det så menar jag ett tecken vilket som helst av blanktecken eller space mellanslag. Radslut eller tab. Och sätter jag ett plus efter det, då är det ju flera sådana. Ett eller flera sådana. Och jag kan definiera de här letter och digit som vi pratade om förut. Letter A till Z och A till Z små bokstäver, för att den skiljer på stora och små bokstäver. Och notera nu att vi har inte med några svenska tecken här. För det varierar väldigt mycket vad som händer om man försöker skriva svenska tecken. Skriver jag A till Ö, vi vet att Ö, beroende på vad man har för teckenuppsättning, så har det olika teckenkoder. Och det kommer inte i rätt ordning, A, B, C och så vidare till O, Ö. Utan var beredda på att blanda in svenska tecken så kan det hända saker. Man måste kolla just det systemet och språkinställningar och sånt för att veta vad. Digit är 0-9. Och vi kan ha sådana här saker som identifierare. Och ni kommer ihåg att vad var en identifierare för något? Jo, det var en bokstav följt av noll eller flera. En blandning av bokstäver och siffror. Och då kan vi skriva då. Och nu funkar det inte att skriva bara letter här. För det skulle ju betyda L-E-T-T-I-R. Så att jag får sätta det inom fiskmåsklammen. Det är så man använder makrona från deklarationsdelen här i Flex. Och vad kommer efter den? Jo, då var det här med antingen letter eller digit och noll eller flera sådana. Så där kan man ha en stjärna. Så, det är deklarationer. C-deklarationer och makro. Sen efter procent så kommer vi in till själva reglerna för vad skannern ska göra. Och låt oss börja med whitespace. Och då skriver man mönstret först och sen vad som ska hända. Och whitespace, det finns det visserligen ett skämtsamt förslag om att ha betydelse på whitespace, överlagrad whitespace och till och med implicit överlagrad whitespace i C++, men det finns inte på riktigt. Så att, vad ska vi göra när vi hittar whitespace? Ja, ingenting! Och ungefär som när vi gjorde semantiska aktioner så talar vi om vad som ska hända. Och eftersom jag inte vill att något ska hända alls, så mellan fiskmåsklamrarna så skriver jag bara lite kommentarer, skippa whitespace. Däremot, om man hittar något som man verkligen är intresserad av, till exempel nyckelordet return, vi kan skriva if där, för då matchar den mot just if. Vad ska vi göra då? Jo, då returnerar vi tokenkoden för nyckelordet if. Och låt oss säga att det finns i whatever.tab.h. Vi har till bison, vi kommer ihåg, man skriver token, num, id, if, else och så vidare. Och då finns det då ett enum eller en define, ett define-makro
Så att här kan vi göra return if. För att tanken är då att i och med att scannen blir en funktion, så när den har hittat någonting, då returnerar den tokenkoden. Och har man else, ja, så kan vi göra return else. Och som vi nämnde förut då, den skiljer på stora och små bokstäver. Så vill man att den ska matcha else med stora bokstäver, eller till och med en blandning, ja, då måste man skriva det. Det man kan göra om man vill ha ett språk som är okänsligt för gemene universaler, så att man kan skriva en blandning hur man vill, det är att man kan lägga in alla nyckelorden i symboltabellen som om de var identifierare. Och sen i hanteringen av symboltabellen så gör man strängjämförelser som är case insensitive, som skippar det här med stora små bokstäver. Så att man slipper göra såna här saker. Det skulle ju funka. Först ett stort eller litet e, sen ett stort eller litet l, sen ett stort eller litet s och sen samma e. Det där skulle ge ett case insensitive else. Men låt oss ta någonting som man har använt sedan tidigare, id till exempel. Och vad gör vi när vi hittar identifierare? Vi ska returnera att vi hittar identifierare. Men vi bör göra en sak till, för att det är kul för par som vet att vi hittar en identifierare, då kan den matcha mot regler. Men sen då, när man faktiskt ska göra resten av kompileringen, så behöver man ju veta vilken identifierare det var. Så att innan vi return i det, så ska vi hantera det här med symboltabellen. Och nu skriver jag inte specifikt hur vi ska göra, utan jag skriver bara slå upp i symboltabellen och lägg, om vi nu använder enkla identifierarnummer som vi lägger i det lexikaliska värdet, så lägger vi numret i, vi kommer ihåg, Y11, det lexikaliska värdet. Och det måste vi förstås göra före return i det, för att det här är ju en vanlig return. Då hoppar den tillbaka till parsen som börjar jobba vidare. Om vi har hittat ett tal, och låt oss för enkelhets skull nöja oss med heltal, det vill säga digit plus, det är ju en eller flera siffror, det är ett typiskt tal. Och vad ska vi göra när vi hittar ett tal? Ja, vi ska returnera, låt oss säga att det var num som betyder tal. Men på samma sätt som att resten följande faser i kompilatorn behöver veta vilken identifierare och så behöver veta vilket tal. Och om vi nu ska lägga in det talet i 11, ja, vad är lättaste sättet att göra det? Jo, det är så här att det finns en variabel som heter y-text. Och där ligger själva lexemet, alltså de tecken som man faktiskt hittar. Så har jag talet 42 i inmatningen, så är det 4 mot 2. Och det är en vanlig C-sträng så att den slutar med en nullbatt. Och lättaste sättet, om man inte vill ha någon felkontroll och sånt, är att använda funktionen A to I. Alltså alpha to integer. Vi bara gör om y-text till ett heltal. För att det är ju skillnad på tecknen 4 och 2 och talet 42. Det är ju helt olika saker i touch. Och så lägger vi det i 11. Och ni kommer ihåg att sen då dollargrejerna i Bison. Ja, de kommer ju från början från
11. Och de övriga token-specifikationer som man behöver ha. Sen när man har skrivit alla sina specifikationer så skriver man procent och så kommer C-delen, den rena C-kodsdelen som igen då bara ska kopieras. Och då kan vi titta på en funktion som behöver finnas där. Och det är funktionen y-wrap. Som i wrap-up avslutar. Och den där kommer att anropas när man kommer till finslut, alltså end of file. Och nu har jag faktiskt glömt om return 0 betyder att den ska fortsätta. Eller return 1 betyder att den ska fortsätta. Jag tror att det är 1 som betyder att nu är vi klar. Nu ska vi inte säga någonting mer. Liksom, ska vi wrappa upp det här eller ska vi inte göra det? Ja. 1 borde ju betyda att vi ska. Vi är klara. Så. Och skulle vi nu inte ha en riktig kompilator, vi bara vill köra skannen, då skulle man ju faktiskt kunna lägga in en main-funktion här. Int main void. Och så det absolut enklaste, bara anropa ylex en gång och sen avsluta. Då har vi ju, då kommer det här programmet att scanna en token och sen avslutar och gör inget mer. Jag kan lägga till ett tips till här nu. Om vi försöker göra någonting i stil med vad 2.9-programmet gör. Och om ni tittar på scannen i den lexalfunktionen. Så gör den ju så att den läser ett tecken med getchar, kollar om det är en siffra, i så fall gör den scanf. Är det en bokstav så gör den här uppslagen i symboltabellen. Men om det är något annat tecken, ja, då kommer den helt enkelt att returnera det tecknet. Och sen jobbar parsen då med teckenkoderna som tokenkod. Och om jag då skriver så här, punkt, och det var ju vilket tecken som helst. Och vad ska vi göra när vi hittat den? Jo, return y text klammer 0 slutklammer. Ja, eftersom det är ett enda tecken så kommer det att ligga i första tecknet på y text. Så jag bara returnerar det tecknet. Så det här då gör att känner skannen inte igen ett tecken. Det går inte att få det i en större token, till exempel inte lilla i, för då kan man stoppa in det först i f eller identifiera. Ja, då returnerar det tecknet. Och sen kommer då parsen att hantera det om det var ett okänt en okänd token som den inte kan göra något med, så kommer man att få syntax error i parsen. Det betyder att man kan välja lite var felhantering ska göras. Ska den göras redan i scannen när man hittar något som inte går att göra en token av? Eller ska man lämna över det till parsen så att man får syntax här istället? För vi har ju fel på två nivåer egentligen här. Först lexikaliska fel, att det här inte är en tillåten token. Om jag i mitt C-program skriver 7FG. 7F hade faktiskt funkat för det hade varit en float-konstant. Eller flörtligt idag. G, det här tror jag i alla fall kommer att ge ett fel på den lexikaliska nivån. Att det här är inte tillåtet. Däremot om jag gör sådana saker som 7 minus plus. Minus mellanslag minus semikolon. Ja, alla. Det är tillåtna tokens hela vägen, men det är ju ett syntaxfel, för grammatiken säger att vi kan inte göra så. Så man kan välja lite var man vill hitta de fel. Så, och som ni kanske gissade då, i och med att det här blev det sista som matchades mot, om inget annat matchade, så gör den reglerna i ordning här. Till exempel, hade jag flyttat upp ID före if,
så är det ju så att if, nyckelordet if här, matchar mönstret för identifierare. Det börjar ju på en bokstav och sen kommer noll eller flera siffror och bokstäver, nämligen bokstaven f. Så hade jag lagt id här uppe så hade if matchat mot id. Och sen så hade den där aldrig någonsin matchats. Så man får tänka lite på vilken ordning man lägger saker. Okej. Okay. Då har vi då tittat på inmatningsformatet och i labb 4 sen så ska ni byta ut den här skannen i funktionen Lexon i 2.9-programmet mot en som ni gör med Flex. Och ni ser ju att det är inte så svårt, man bara skriver mönstren här så kör man igenom Flex och länkar med sitt program. Men vi ska lämna Flex är tillfälligt i alla fall och börja titta på tillståndsmaskinen. Vi ska titta på tillståndsmaskinen då för att det är något som man använder när man bygger, eller när till exempel Flex bygger en scanner, så gör den en tillståndsmaskin. Och man kan använda det i många andra sammanhang också, till exempel nätverk, datornät, när man ska göra uppkopplingar och saker. Har ni tittat på tillståndsmaskiner tidigare? DFA, Discrete Finite Automaton, eller diskret ändlig automat eller maskin. Och vad då ändlig automat? Jo, tanken är det här att vi har ett antal tillstånd. Det är därför det heter tillståndsmaskin. Till exempel numrerade 1, 2 och 3. Och maskinen kan då befinna sig i ett av tillstånden. Om det är en dator så har vi kanske en variabel som heter state och så har den värdet 1, 2 eller 3. Är det en fysisk maskin så kanske vi har en spak som står i 1 av 3 tillstånd. Och det finns ändligt många sådana. Och de är diskreta då. Helt skilda ifrån varandra skulle jag kunna säga. Till skillnad från en fysisk maskin som kan ha, i alla fall teoretiskt sett, oändligt många tillstånd. Har jag en spak som jag kan ställa i olika lägen så här. Ja, åtminstone i en modell av det så kan man ju tänka sig att man flyttar spaken godtyckligt lite, så vi har oändligt många tillstånd. Men här så har vi då 3 i det här fallet. Ändligt många. Och förutom att man har tillstånd så kan man flytta sig emellan dem. Det kanske är så att från början så kommer vi till A, eller till 1. Och sen kan vi flytta oss mellan tillstånden så här. Det skulle kunna vara datornät, att det här är uppkopplingar av en förbindelse. Man byter, skickar paket fram och tillbaka över nätet mellan 2 datorer. Det skulle kunna vara en scanner som läser inmatning och väl flyttar sig till nästa när den får något visst tecken. Det skulle kunna vara 2 kan gå till 3. Och vi har ofta ett sluttillstånd som man kan markera med 2 streck där, så man vet att man är klar. Och om det är så att det här är någonting vi ska göra en scanner om, ja, då byter man tillstånd beroende på vad det är för tecken man läser. Till exempel, ni ser att i 2 så kan jag gå både till 3 och 1. Och låt oss säga att om det kommer ett A så går vi till 3. Om det kommer ett B så går vi till 1. Och om det kommer, ja, hur kommer vi iväg från 1 då? Jo, om det kommer ett A så går vi till 2. Nu kan man fundera över vad händer om det kommer ett C. Som det är nu så ignorerar vi alla C. I annat fall så skulle man kunna ha ett feltillstånd 4 här, så att allt utom A och B gör att man kommer till 4. Ja, denna DFA, vad är det för inmatning som denna scanner accepterar?
Hur kommer vi till sluttillståndet? Vilka inmatningar leder till sluttillståndet? 3. A. A, det är riktigt. Någon mer? A, det är A. Ja. Först A. Och sen B tillbaka till ettan. Och sen A för att komma till tvåan. Och sen ett A till. Och, ja, vi kan ju stå och snurra. Så AB, AB och sen A. Eller AB, AB, AB och sen A. Det vill säga, inser man kanske efter ett tag att vi har AA, noll eller flera gånger. Nej, fel vad säger jag. AB är det förstås. Noll eller flera gånger. Följt av A. Och nu gör jag förresten, det heter ju inte alls diskret för vit automat, utan det heter deterministisk. Att den är, har diskreta tillstånd, det får vi redan om att den är finit. Deterministiska. Och vad är det som är deterministiskt? Jo, det är ju att i varje tillstånd så kan vi bara, när vi får ett visst tecken, A till exempel, så kan vi bara gå till ett tillstånd. Det finns tillståndsmaskiner som inte är deterministiska. Man skulle till exempel kunna tänka sig att man går till tillstånd 1 här och sen om vi får ett A så går vi dit, eller vi går dit. Och sen om vi får ett B så kan vi gå ifrån tillstånd 2 till sluttillstånd 4. Om vi får ett C så kan vi gå ifrån 3 här till 5. Och den här maskinen, ja, den matchar ju också någonting. Den matchar antingen AB eller AC. Men här där vi står så vet vi inte vilken. Så det här är då en icke-deterministisk tillståndsmaskin. Det blir lite jobbigt att skriva ett program för det här för att, ja, vilken ska man välja? Då får man prova sig fram och sen backa tillbaka. Men som väl är så går det alltid att göra om en icke-deterministisk tillståndsmaskin till en deterministisk. Och som jag nämnde, när man ska göra ett program av det här så till exempel kan man ha en variabel som heter state och så har den ett värde, 2 eller 3. Man kan även göra det med labels. Ni vet att C och många andra språk har faktiskt ett go-to-statement som gör att man kan hoppa fram och tillbaka. Använder man normalt inte i vanlig programmering. Men när man genererar kod eller när man gör kod just för en tillståndsmaskin så kan det ibland vara rimligt att ha hopp med go-to. Och ni kommer också i labb 4 där ni jobbar med flex att få göra en liten enkel tillståndsmaskin för det. Okej. Ett exempel på hur man skulle kunna göra det här när man, låt oss säga, gör något enkelt som att räkna ord i en inmatning. Säg att vi har inmatning. Låt oss säga att den börjar med 2 blanktecken, sen kommer 3 blanktecken ihop och så kommer 2 blanktecken till och så tar det slut. Och så ska vi räkna antalet ord och ja, det här ser ut att vara 2. Då kan man ha en tillståndsmaskin som för enkelhets skull heter, eller har 2 tillstånd som heter utanför
och inuti. Och från början, när man börjar läsa inmatning, ja, då är man ju utanför ett ord. Och hur kommer tillståndsmaskinen att se ut? Jo, när jag är utanför, om det kommer ett blanktecken, ja, då är jag fortfarande utanför ett ord. Men om det kommer något som inte är ett blanktecken, ej blank. Ja, då har jag plötsligt kommit in i ett ord, till exempel till H. Sen är jag inuti ett ord. Ja. Kommer det något som inte är ett blanktecken, ja, då är jag fortfarande kvar inne i ordet. Men det är först när jag kommer till ett blanktecken, ja, då hoppar jag ut ur ordet. Så. Så här ser tillståndsmaskiner ut. Och om vi antar att man börjar med att sätta antal ord till noll från början, så var någonstans ska man öka antalet med ett? Ja, till exempel varje gång man går in i ett ord. Så här så kan jag lägga till plus plus antal ord om vi har vanliga plus plus operator vid C. Så det kan underlätta att tänka i termer av tillståndsmaskin även när man gör lite annan typ av programmering som räknar orden i en inmatning. Och lägger vi till sen att vi ska även kunna hantera att man sätter saker inom dubbelfnuttar så här. Så hej hopp skulle vara räknas som ett ord eftersom det står inom fnuttar. Ja, då får man lägga till här ett tillstånd som heter inuti en fnuttbegränsad sträng. Inuti sträng. Till exempel att när vi är utanför ett ord och det kommer en dubbelfnutt sådär, då kommer vi till inuti sträng. Och här så inser man kanske, ja, men vad händer om jag är inuti ett ord och det kommer en dubbelfnutt? Hur ska jag hantera det? Ja, då får man tänka lite grann. Och det kan hjälpa till att hitta sådana randfall eller specialfall. Att man har ritat upp en tillståndsmaskin på det här viset. Okej, frågor på det. Låt oss då dra igång projektorn och titta lite på, för det tror jag vi hinner, kolla lite på flex i praktiken. Så, låt oss då, vi hade ju igår ett exempel, eller hade vi ett exempel med Bison, så låt oss gå till samma katalog här. Då hade vi ju language.y här och om vi tittar på den så, ja, där hade vi A och B som de tokens vi hanterade. Och vi hade en extremt enkel scanner då som skippade all whitespace men returnerade tecken som inte var whitespace. Låt oss byta ut denna enkla scanner i Lex där mot en som vi gör med flex. Och till exempel kan vi kalla den language.l. För även om det bara består av A och B så är det ju ett språk. Och ni kommer ihåg att vi skulle börja med lite C-deklarationer. Vad ska vi inkludera här? Ja, vi har ju vår Bison-fil som Bison har gjort åt oss. Language.tab.h. Och låt oss nöja oss med det för tillfället. Sen gör vi inga fler deklarationer utan vi tar regeln. Och den enkla regeln här var ju A. Och return
Nu gjorde vi så att vi hade teckenkoden för A som tokenkod för A. Och B. Return B. Och den där y-wrap ska vi ta med också. Så. Får vi se vad vi har glömt. Låt oss se om make är smart nog att försöka göra lex.yy.c. Nej, det gjorde det inte. Så jag måste köra flex här. Och vi kör language.l. Och då bör det ha dykt upp en lex.yy.c. Den gjorde en scanner här. Och tittar jag på innehållet i den. Så kommer vi att se ungefär som vi såg med Bison att utmatningen här är inte någonting som det egentligen menar att man ska hålla på och läsa i. Det är en massa kod. Och så kommer det sådana här tabeller som är tillståndsmaskiner av något slag. Och det här förstår man kanske inte så mycket av när man tittar på det så här. Men det behöver man inte göra något att titta på. Och vi har en massa extra kod här för att göra saker. Sen ska vi få med den här i våran Porsche. Och om vi då börjar med att gå in i language.y och ändra lite på den. Vi måste ta bort den här y-lex. Så låt mig kommentera bort scannen. För nu skulle vi göra en med flex då, så att vi kommer att få en y-lex här. Så vi behöver inte den här gamla. Så jag gör en ny. Bison, en ny C-fil med hjälp av Bison. Så. Och tittar jag på in, nu har jag fått en ny language på tab.c och även en tab.h som jag kan inkludera. Nu använder jag inga tokenkoder, men det funkar ändå. Låt oss kompilera. Jag gör make language.tab.h så att jag kompilerar parsen. Och jag gör make lex.yy.o för att kompilera scannen. CC är i alla fall samma sak som GCC. Och sen behöver jag då länka ihop dem där. För nu är det två stycken länkmoduler här. Och låt oss säga att resultatet ska heta language. Och jag behöver både den och jag behöver den. Så ska vi se om det blir rätt här. Ja, det verkar funka. Och så kör vi language. Och den ska klara A och B. Och låt oss se vad som händer när jag skriver A. Låt oss se vad som händer när jag skriver B. Ja, titta, parse A och B. Och uppenbarligen så brydde den sig inte om de här ramsluten jag skriver. Om vi kör igen och provar att skriva något helt annat. A, Kalle, eller A mellanslag Kalle B. Och se om det fortfarande blir AB. Ja, det blir AB. Och att den skriver ut Kalle här är för att när jag inte hanterar tecknet så skrivs det ut istället. Vi kan ju fixa det här genom att lägga till en punkt för att hantera skräp. Alla tecken som vi inte känner igen. Skriv ut en varning om. Printf. Unknown karaktär. Procent C. Och en liten... Så, nu borde vi få en utskrift där. Och så gör man ingenting. Och för att slippa få varningen då av en karaktär för alla blanktecken och alla radslut så låt oss göra som vi har gjort förut med whitespace. Mellanslag, tab och newline ignoreras. Så vill vi göra. Så jag gör en regel som matchar om. Och så gör jag ingenting alls här. Ingenting. Skippa... Whitespace. Så. Och så kör vi flex igen. Vi kompilerar
läxfilen och jag fick en liten varning här. Vad är detta då? C-underkläd. Ja, det är ju för att jag har ingen variabel som heter C. Utan det du får göra är att använda i text. Det var ju där den låg. Och så är det första tecknet i text som du var intresserad av. Så. Och sen räcker det ju inte att göra make lex.y.oa en gång till, utan jag måste köra flex för att jag måste generera C-filen och sen så kompilerar vi. Och nu ska vi ha då två stycken .o-filer, lex.o och lex.y.o, så att låt mig då köra den där. Och som ni märker, det blir lite jobbigt att hålla reda på allting här, så att vi vill göra en make-fil för det här. Language, och nu skriver jag A och massa mellanslag B. Ja, då fick jag inga konstiga utskrifter. Och även om jag skriver A, Kalle B, vad händer då? Jo, då får jag lite varningar här för K-A-L-L-E, det var okänt. Men det blir inte fel då, för att jag har aldrig return på dessa okända characters. Okej. Återstår då att försöka fixa make-filen här så att den blir filen faktiskt var för vår gamla kalkylator, så kanske det kan vara kul att förbättra kalkylatorn så att den klarar lite mer avancerade uttryck med flera siffror. Så låt oss lämna det här enkla språket med bara A och B. Och sen går vi till vår calculator.y. Och ni kommer ihåg att den, calculator.y, den jobbade ju med ett uttryck på en rad avslutande ramslut. Och där kunde man skriva plus och gånger. Det var allt man kunde skriva. Och ha uttryck inom parentes. Och tal var en enda siffra. Och det här var våra nya lex. Så låt oss göra som vi gjorde i AB-språket. Vi tar bort y-lex. Och så gör vi en scanner. Jag kopierar den som vi precis hade här. Language.l. Och kopierar den till calculator.l. Och så går vi in i calculator.l. Och skriver scan. Och då var det ju inte language.tab.o vi skulle inkludera, utan calculator.tab.o. Och vi kan fortfarande skippa whitespace. Det här med A och B är inte intressant. Det här med unknown character, det kan vi behålla. Men låt oss säga att om vi hittar ett plus. Ja, då returnerar vi teckenkoden för plus. Om vi hittar ett gånger. Jag måste sätta det inom nummerknappen, för stjärnan betyder ju noll eller flera förekomster. Då returnerar jag den. Och vi behöver även kunna hantera vänsterparentes och högerparentes. De kunde ju ingå i ett uttryck eftersom vi kunde ha parentes. Och vad är det mer vi behöver? Jo, det var det där med tal. Där. Lite konstigt. Om vi hittar noll eller flera siffror. Eller fel, en eller flera siffror. Så jag skriver 0 till 9, det är en siffra, och så skriver jag plus. Ja, då har vi hittat det som tidigare hette digit. Jag låter det fortfarande heta digit, fast det egentligen då är flera siffror, inte bara en. Men, förutom att returnera digit så måste vi ju returnera vilket tal då. Så vi gör så här, y11 är lika med a till i. Det gör ingen felkontroll, så det är egentligen inte riktigt bra det, men vi nöjer oss med. Så. Och så får vi varningar för alla unknown characters.
Där har vi en fungerande skanner och inte har glömt någonting. Och vi testar. Flexcalculator.l. Vi har fått en lex.y.o. Jag behöver köra bison. Vi har gjort en ändring i calculator.y. Vi tog ju bort den gamla y-lex-funktionen. Och nu har jag då dels den där och dels den där. Så låt oss kompilera makelex.y.o och makecalculator.tum.o. Och sen gcco skapa programmet calculator utifrån calculator.tum och lex.y. Ska vi se om det är rätt där. Calculator. Kan vi skriva samma sak som vi kunde göra igår? 1 plus 2 gånger 3 gånger 100 minus 99, 98. Syntax error. Ja just det, minus kunde man inte ha. Vad dum jag är. Syntax error. Nej, fan och plats. Inget syntax error. Ja, nu ser det ju rätt ut. Däremot så skriver den aldrig ut någonting. Varför skriver den aldrig ut någonting? Låt oss kolla på calculator.y. Vad har jag glömt för något? Ett uttryck följt av radslut. Varför skriver den inte ut någonting? Jo, radslut returneras ju aldrig av våran skam. Den räknas ju som whitespace och som skippas. Så låt oss då lägga till en regel för radslut. Så att vi faktiskt returnerar. Radslutet. Och så igen då så måste jag köra flex igen. Och utropstecken flex betyder senaste kommando som gör det nu. Make yy. .lex.o. Tvärtom förstås. Make.lex.y.o. Och sen ska vi göra en GCC för att länka ihop alltihopa. Och nu då? Kanske 2 plus 3 gånger 4 plus 8. Titta, nu funkar. Och det borde bli rätt också. 2, 4 plus 8 är 12 gånger 3 är 36, det är 38. Och till skillnad från tidigare nu så ska det gå att göra 17 gånger 1000 till exempel. Ja, det funkar. Och nu är nästan tiden ute, men låt oss fixa till make-filen så att vi slipper hålla reda på vad vi har kompilerat och inte kompilerat och vilka ändringar vi har gjort. Så vi går in i make-filen. Och där hade vi ju det här och nu behöver vi för att skapa kalkylator så behöver vi dessutom lex.y.o. Och lex.y. Nu så gör jag lite runt här, jag kompilerar. Vi gör det enklare för oss, vi kompilerar bägge .c-filerna rakt av. Istället för att göra det i två steg, så att ni ser att jag har skrivit att jag kör kompilatorn på tab.c och y.c. Det som behöver läggas till då är det för att göra lex.y.c så behöver jag calculator.l och vad är det jag ska göra? Jo, jag ska köra flex. Nu då? Om jag skriver make calculator så behövs det inte. Men låt oss säga att jag går in i language.l och gör en liten förändring. Jag ändrar unknown character som skriver utropstecken istället. Och nu skriver jag make calculator. Ja. Nej, så smart var det inte. Varför var det inte det för? Thank you.
ax.y.c. Language... Ja, den heter ju inte language.hotel, den heter ju calculator.hotel. Vad dum jag. Jag ändrar i fel fil. Bra förmåga att hålla reda på sånt här. Det var där jag skulle vara ändå. Nu då, när jag skriver make calculator. Då inser du att ja, jag har ändrat i calculator.hotel. Så jag måste köra flex och få en ny lex i huvud.c. Och sen måste jag kompilera om calculatorn. Och nu när jag kör calculator och matar in ett okänt tecken, till exempel x, då får jag annan karaktär utropstecken. Ja, det ser man. Det blir bättre om man gör en make-fil, i alla fall om man gör rätt då. Så slipper man hålla reda på exakt vilka kommandon man ska skriva hela tiden om man skriver make. Okej, okay, frågor på det? Då är vi klara för idag.